Hej, jag heter Saga. Fast jag kallar mig för Miss Saga. Och jag är ny här. Jag tänkte visa min kisse. Okej, svårt. Jag ska bara titta en grej. Så ni får vissa kommentarer. Okej, då är det så. Ursäkta nu ett tag. Eller stanna mig. Ja, här är mitt hem. Jag bor på Tåsenlön. Men för mig skilda. Och här är min kisse. Hur är det? Vänta lite. Ja, det blir jag. Men jag kan komma till det vi har. Här är han. Vilken söt. Ja, hej då. Man måste ha sådär online. Nej, kissen. Ja. Okej, hej då.